33 eller 48 årton eller 41 nitton. Emil ska lösa ekvationen ekvationen 3. Multiplicera med parentes x är därmed 1 är lika med 15. Han täcker över parentesen och skriver sedan x plus 1. Så ska vi täcka över det. Så x plus 1 skulle vi skriva lika med. Om vi täcker över den. Så har vi vänster led. Det ska vara lika med höger led. Då har vi 3 multiplicerat med 5. Därför vi har 15 där i höger led. Så det måste vara, den här ska vara, vi ska gå tillbaka bara. Den ska vara 5. Så x plus 1 är lika med 5. Vilket tal ska stå efter likhetstecken? Det ska vara 5. Det här är A. Titta på B. Vilken lösning har ekvationen? Så har vi den här nu då. Det betyder x är lika med 4. Så om vi tittar nu så har vi 3 multiplicerat med x är därmed 1 är lika med 5. Det betyder 3 multiplicerat med någonting är lika med 15. Inte 5. 15 där. Så det måste vara här 5. Så har vi, det måste vara x lika med 4. Vi kan göra det genom prövning. Så om man kan pröva. Testa 3 multiplicera med x är därmed 1 är lika med 15. Är det lika med 15? Så har vi 3 multiplicera med 4 är därmed 1 är lika med 15. Så har vi 3 multiplicera med 5, parentes först, 15. 15 är lika med 15. Frågetecken fortfarande där. Ja,